Ja, välkommen ska ni vara till aftonens föredrag. Hur går livsupplevelsen till? Det är ju verkligen själva kärnpunkten egentligen som vi alla funderar på. Egentligen är det ju detta med livet och medvetandet som är den stora frågan. Och i Martinus kosmologi så är ju medvetande och liv och livsupplevelse, det är ju samma sak. Så är det ju inte riktigt inom naturvetenskapen. Där kan man ju ha liv utan att det finns medvetande till exempel. Så vi kommer verkligen in på de här stora, det kallas för the hard problem of consciousness som den här filosofen David Chalmers myntade. Och det kan man ju sammanfatta med att hur kommer det sig att de här elektriska impulserna i vår hjärna kan bli till en inre andlig upplevelse, till exempel till kvaliteter och till en massa känslor överhuvudtaget. En ren fysisk hjärna ger upphov till någonting som inte är fysiskt, skulle man kunna säga. Det är inte någonting som han har löst. Vi var ju på ett seminarium, Anna och jag, i Sigtuna för 2 veckor sedan, ett medvetande seminarium. Där bland annat också Robert Sheldrake var där och också Stuart Hameroff. Och Stuart Hameroff, det är han är egentligen en anestesiläkare, men han är väldigt intresserad också av medvetandeforskning. Och man skulle kunna säga att det man egentligen tänkte sig i det här alternativa seminariet, det var ändå att de flesta tänker sig att medvetandet det är ett fält som inte är helt beroende av hjärnan, utan man tänker sig nog ändå att medvetandet är någonting mera och kan till och med finnas utanför oss. Men det jag saknade ändå egentligen på seminariet, det är detta med jaget. Vem är jag som upplever? Vem är jag som har medvetandet? Jag tror att många tänker sig så här, om man har medvetandet så är det medvetandet som upplever. Man drar ihop jaget och medvetandet väldigt mycket, även inom alternativ forskning också. Det är inte så viktigt att separera att det ska finnas ett upplevande jag, men detta med medvetandet däremot, det håller man ju på mycket med. Men vem upplever livet? Vem har medvetandet? Och Martinus har ju också sammanfattat det på den här symbolen kosmisk medvetslöshet. Hur massa frågetecken och de här färgerna gul och röd och grön och så vidare. Det känner vi ju igen som de här medvetande energierna. De 6 medvetande energierna som Martinus har berättat för oss om att allting, hela medvetandet och hela skapelsen består av en blandning av de här medvetande energierna. Men här är de helt ostrukturerade, man vet inte riktigt hur de hänger ihop. Och det finns liksom inget riktigt resultat av dem och det finns ingen jag eller någon samordnande enhet för medvetandet. Man kan säga att man saknar verkligen jaget. Och så har vi också då den fysiska kroppen. Och naturligtvis så tänker man också att det här medvetande energierna är väldigt mycket kopplat till den fysiska hjärnan då, i den här världsbilden som en bild mer utav den naturvetenskapliga bilden. Egentligen tycker jag att Martinus har varit lite snäll som har ritat in den här överfysiska strukturen, för det är ingenting som man tror på inom den kosmiska medvetslösa, inom naturvetenskapen och så vidare, utan det här är en andlig struktur som finns bakom livet. Men det är inte heller någonting som man tror på. Jag tycker om den här symbolen, korsets tecken. För den visar just på vad som fattas i forskningen idag. Man har ju här mikrokosmos, man har makrokosmos. Och man undersöker då så att säga materien på tvärs. Man går ner här i mikrokosmos och försöker förstå vad är det som bygger upp materian. Och man är långt ute i makrokosmos, i världsrymden. Och hela tiden försöker man då att förstå skapelsen, förstå livet genom att analysera materien helt enkelt, materiens axel. Men ni ser allesammans att materiens axel, den är upphängd på livets axel egentligen. En axel som har med mening att göra. Och den existerar inte. Och så kan man också se att för att man ska egentligen kunna komma åt meningsaxeln, livets axel, så måste man in i mellankosmos.
Man kommer egentligen inte riktigt att komma fram till livet i mikrokosmos och i makrokosmos. Man är lite för långt borta från livsupplevelsen. Det blir liksom utifrån. Man kan säga det att för där är det ju vi själva med vårt jag och med vårt medvetande som just har reglerar det här kosmoset, det här universumet som är vår kropp. Så det är egentligen det som kommer att bli det framtida forskningsobjektet. För annars är det så här, hur ska man studera livet objektivt när livet är subjektivt? Det är ju det. Hur kan man forska objektivt på det subjektiva? Och då kommer jag att förstå det att men vi måste helt enkelt hitta en ny forskningsmetod. Och det blir mycket mer det att varje människa själv kommer att börja på att forska i sin eget psyke, i sin egen kropp. Där vi faktiskt har just detta med jaget och medvetandet. Och så här då ser vi den kompletta bilden utav det. Nu har de här 6 kosmiska medvetande energierna fått struktur. Och vi ser också att det finns en... Nu ska vi se här, har vi något att peka på? Då har vi också fått den här vi har ett jag och vi har ett övermedvetande. Vi har en moderenergi som reglerar och styr dessa kosmiska medvetande energier så att vi kan skapa en livsupplevelse. Och här kommer vi också till någonting. Jaget med sin skapar- och upplevelseförmågan. Hur går upplevelsen till? Man tänker sig kanske inom den vanliga vetenskapen att det är liksom något passivt. Man behöver inte skapa en upplevelse utan det är liksom bara att öppna upp sig för en upplevelse. Men Martinus han visar här att nej, men det är en evig princip, en evig andlig princip att vi har en förmåga att skapa en upplevelse. Att skapa en upplevelse, det är det. Och upplevelsen skapar vi då här nere i X3-området, bland annat vår fysiska kroppen. Hela vår upplevelse kommer ju då att ligga i X3-området. Det här det är ju någonting som ligger utanför tid och rum. Och därför är det så också att, men vart sker upplevelsen någonstans? Vart sker upplevelsen? Ja, men upplevelsen måste ju ske, så att säga, det är ju jaget som upplever, med jaget med sin skapar och upplevelseförmåga. Det kommer alltid att vara utanför tid och rum. Och då förstår man också svårigheten att börja på att forska på, men hur går upplevelsen till? När det liksom det centrala i livsupplevelsen är utanför tid och rum. Det som verkligen är jätteviktigt i kosmologin, som verkligen Martinus pekar som är liksom grunden att förstå det kan väl illustreras i den där bilden. Och det är helt enkelt, här är en stig som liksom gärna blir smalare och smalare, där den är ju lika bred så att säga. Och det är detta med perspektivprincipen. Det är liksom livsupplevelsens alfa och omega, ska man kunna säga. Perspektivprincipen. Han skriver så här, Martinus. Den treeniga principens 2 principer, X2 och X3, utgör alltså tillsammans en illusionsprincip. Det är denna princip som i det dagliga livet möter i form av allt som vi kommer in under begreppet perspektiv. Vi vill därför här i Livets bok benämna denna princip perspektivprincipen. Och han fortsätter. Som vi sett skulle all förnimmelse vara omöjlig utan denna princip. Men när all förnimmelse är omöjlig utan denna princip blir ju denna förnimmelsens och därmed själva livets eller medvetandets allra högsta analys. Ty liv och förnimmelse är ju identiska begrepp. Perspektivprincipen är sålunda lösningen på själva livets gåta. Det är stort. Och perspektivprincipen, den gör helt enkelt så att den kan skapa kontraster. Den arrangerar kontraster. Och det är också det som hela detta med kretsloppsprincipen gör ju att vi har kretslopp är egentligen ett arrangemang utav kontraster. Vi har en mörker zon. Här har vi
växtriket och djurriket. Det är liksom mörkerzonen i kretsloppet och här har vi ljusets zon i de andliga världarna. Och vi ser hur alla levande väsen ständigt vandrar i kretsloppet genom mörker och ljus för att ständigt förnya sitt kosmiska medvetande. Här är verkligen så oerhört fundamental princip i kosmologin att vi allesammans befinner oss i kosmiska kretslopp som gör att medvetandet måste ständigt förnyas. Annars skulle det dö ut helt enkelt. Skulle vi stanna upp i ljuset så blir till sist livsupplevelsen, den bara tynar bort. Utan vi måste hela tiden tillbaks till mörkret. Men som jag brukar säga, när man är här och längtar till ljuset så är det ljuset som man längtar till nu vi människor. Men sen när vi har varit mycket länge uppe i ljuset i de här andliga världarna så har vi blivit mätt på ljuset och då längtar vi tillbaks till det här ljuset. Då blir det ett ljus för oss att komma ner återigen i materiens värld, växtriket och djurriket och så vidare. Så därför så blir spiralvandringen för oss allesammans en ständig vandring mot ljuset. Men som sagt, det här är ett sätt att hålla livsupplevelsen igång. Att ständigt nyskapa medvetandet genom kontraster. Vad är det då som man kommer att uppleva egentligen? Vad upplever det levande väsendet? Ja, vi tar väl olika perspektiv där också. I ett mellankosmiskt perspektiv så är det ju faktiskt individer. Alla former av mänskliga sammanslutningar grundade på gemensamma önskningar och begär är alltså identisk med materia. Så här då har vi en klump materia, en sammanslutning av levande väsen. Det här är liksom principen, då spelar det inte någon roll egentligen vilken typ av materia det är. För det är ju hela tiden är det så att det är en sammanslutning av levande väsen som man ser på ett visst perspektiv. Så kommer det att se ut som en tät materieenhet. Här kan man säga att här har man så bra överblick att vi ser de enskilda levande väsena i materien. Och inte nog med det, vi ser också vad det är som håller samman materien här. I det här fallet så är det faktiskt Martinus kosmologi på Klint. Eftersom det här är på gräsmattan ute på Klint så är det liksom en gemensam längtan att studera kosmologi till exempel som är bindemedlet i den här materien. Och så här är en annan bild av materien eller världsalltet, också livsenhetsprincipen. Och här är det som universums struktur, att det levande väsen inuti levande väsen. Det är också oerhört viktigt att tänka sig. För vi kommer alltid att befinna oss i mellankosmos. Och det betyder att mikrokosmos kommer alltid att se, det kommer vi ifrån, så kommer mikrokosmos alltid att vara liksom representerar mörkret eller också det som upplever som litet, medan makrokosmos, det kommer vi att längta till och gå emot, och det kommer vi också att uppleva som någonting stort. Och däremellan så kommer vi att befinna oss. Och det där är så oerhört viktigt, för det är just det också som gör att vi kan bygga upp materia i vår fysiska kropp eller allting omkring oss. Därför att det är i spiralkretsloppet så ligger den materien eller det området ligger bakom oss. Vi har redan gått igenom atomspiralen och cellspiralen och så vidare. Så kommer det liksom att kunna användas av oss som materia perspektivistiskt. Skulle man gå ner dit så är det ju lika stort. Men från vår synvinkel så kommer mikrokosmos att se liten ut och kan då användas som materia. Så tänk vad oerhört viktigt det är att alla levande väsen i världsalltet befinner sig mitt emellan i mikrokosmos. Så att man har ett livsrum som makrokosmos ger oss, och vi har materia som vi kan bygga upp olika strukturer i våra kroppar och så vidare. Så detta samarbete med tre kosmos, det är ju oerhört väsentligt. Ett annat perspektiv som man kan titta på materia, det är ju då partiklar och atomrum eller stjärnstoff. Det här är ju makrokosmos, men det skulle lika gärna kunna vara mikrokosmos. Faktiskt, som Martinus menar att egentligen så är det inte någon större skillnad, utan det är partiklar och atomrum, det är solar och planeter både i makrokosmos och mikrokosmos. Man kallar dem bara för
olika saker. Atomkärnan, solen, elektronerna är då planeter omkring. Och här kommer en liten dikt som sammanfattar det också. Stjärnljus i fjärran, kristalliserad i kosmisk kyla. Ljusreflexer i själens öga. Och just att materien blir till materia, det är ju också det att stjärnorna eller solarna, ljus, måste befinna sig på ett visst avstånd perspektivistiskt från oss för att kunna vara materia för oss. Och den måste också vara kristalliserad i kosmisk kyla. Det är ju samma sak som känsloenergin som hela tiden kan materialisera de här partiklarna så att hålla ihop dem. Och det är också ljusreflexer i själens öga. Det är ju jaget och övermedvetandet som upplever de här materieenheterna. Materia är alltså i sitt djupaste analys en kombination av stjärnor. Det är en nebulosa, en vintergata. Och det här håller ju naturvetenskapen med om, så att säga, att det är verkligen atomer och atomkärnor och också elektroner. Materiens urform är alltså stjärntöcken. Av stjärntöcken skapas allt. Genom stjärntöcken blir upplevelse eller Guds korrespondens till allt vi ser. Antingen fasta flytande gasformiga materier, antingen det är jord, luft, vatten eller mineral, så är det i sin grundanalys stjärntöcken. Det är taget från bisättning som handlar mycket om mikrokosmos. Och det finns ju så mycket fina bilder på stjärntöcken, och det är ju egentligen bara ljuset som man ser i materien. I makrokosmos i det här fallet. Alla former av materia är alltså i realiteten bara åsynen, lika med åsynen av ljus. Och när Bibeln då berättar om gudomens första skapelse som identiskt med ljusets tillblivelse, så är det inte utan en viss relation härtill. Det fortsatta resultatet av den gudomliga skapelsen, kloten, växterna, djuren och människornas tillblivelse, det är blott sinnesintryck reglerade med hjälp av perspektivprincipen. Tänk, allting är bara ljus eller bunden eld, men som med hjälp av perspektivprincipen kommer att se ut som någonting helt annat. Så ur ett visst perspektiv skulle man kunna säga så är all materia på det fysiska planet bara eldsmateria, solljus. Och där har vi då solen som en symbol just för en sån eldspartikel. Och den eldspartikel kommer också då ur ett annat mycket högre makrokosmiskt perspektiv, så kommer den också att kunna utgöra en materia för väsen högt uppe i makrokosmos. Men för oss så blir ju solen mera det som är det livgivande sexuella centret i solsystemet, som verkligen ger liv till jorden och alla planeter omkring jorden. Så det här är helt enkelt en materiepartikel. Och så säger han, ja, den här eldspartikeln, när vegetabilisk ande eller medvetande överstrålar eldspartiklarna, då blir det växt, då blir det vegetabilisk materia. Men om en animalisk ande som vi överskuggar eldsmaterien, då skapar vi animalisk materia. Det är så fantastiskt att det är själva överskuggningen av jaget, medvetandet, som helt enkelt får denna eldsmateria att se ut som animalisk materia eller som vegetabilisk materia. Men plocka bort vattnet, vi kommer att se att allt djupast sett är bara mineralmateria på det fysiska planet. Där har vi hela det här periodiska systemet, alla atomstrukturer är egentligen bara mineralisk materia. Nu tar vi och ändrar perspektiv igen. Rörelse, allting flyter, pantarei. Och rörelse, säger Martinus, är därför ovedersägligt livets förnämsta kännetecken. Men inte bara det. På det fysiska planet har det aldrig någonsin existerat något annat och kommer aldrig att existera något annat än rörelse.
Här finns överhuvudtaget inte något levande väsen, stoff, tid eller rum. Här existerar alltså absolut bara rörelse. Det är ganska så starka ord. Det finns absolut inga levande väsen på det fysiska planet. Men rörelse kan endast äga rum genom att något rörs. Och det är detta något som genom sinnena uppfattas som stoff eller materia. Absolut allt i världsalltet utöver rörelse existerar i en annan dimension. Nu börjar det på att hetta till sig helt enkelt, kan man väl säga. Allting som vi upplever, allt liv existerar i en annan dimension och faktiskt också själva livsupplevelsen. Och vad är det då som rör sig? Ja, det som rör sig ändå, det är helt enkelt de 6 grundenergierna. Det är sålunda ett faktum att det gudomliga något bakom företeelserna eller jaget bakom levande väsen har förmåga att se sig själv. Det är denna syn vi kallar medvetande. Här tycker jag verkligen är intressant att här har vi en definition av medvetande. Vi har allesammans en förmåga att skapa en bild av oss själva. Och den bilden, det är det som också är medvetandet. Det är denna syn. Det är inte samma som jaget, men vi skapar en bild. Och denna kontinuerliga bildskapelse, det är det som är medvetandet. Och här ser vi det också. Ursäkta, skulle du kunna backa? Jag måste ha en bild. Det är ju så yogiskt också. Tack. Ja, det är verkligen. Tack. Ni ser här har vi världsalltet eller gudomens jag. Och egentligen så finns den här jaget, det är den vita skivan som finns bakom hela världsalltet kan man säga på symbolen här. Och sen så finns det en violett moderenergin, X2, som finns här och den ligger bakom allesammans. Men det finns ett antal hål eller öppningar här i den violetta moderenergin som gör att jaget, X1, hos gudomen kan så att säga enheten blir till mångfald. Han skapar en oändligt antal bilder av sig själv. Och det gör han helt enkelt genom att man kan helt enkelt inte uppleva enheten. Stillheten, enheten kan inte uppleva sig själv. Han måste helt enkelt få spegla sig i någonting. Och det är det som är den här X2-principen. Att till synes dela upp eller splittra upp X1. Men X1, den här skivan som ligger bakom världsalltets jag, den går inte att, den är odelbar. Det är verkligen den kosmiska atomen. Atom betyder odelbar. Men X2 är just den principen att den till synes delar upp jaget till en jättemånga små jag som vi tycker att ja, men det är ju mitt jag och du har ditt jag och så vidare. Men djupast sett så har vi allesammans enas vi i ett och samma jag. Och så ser man då hur gudomen via sina gudasöner och gudadöttrar kan få en bild av sig själv. Och bilden den kommer alltid att hamna här i X3-området. Hela spiralkretsloppet, växtriket, djurriket, gudomliga världen och de andliga rikena. Här kommer då gudomen att få bilder, en kontinuerliga bilder av sig själv, att få uppleva sitt eviga väsen. Det skulle vara helt omöjligt att enheten och stillheten upplever sig själv om det inte fanns denna fantastiska princip X2 som så att säga delar upp det hela. Det här det jag nu berättar om, det påminner ju väldigt mycket om någonting som David Bohm berättade om också. Han sa ju också att det fanns en helhet bakom, en odelad helhet bakom hela skapelsen. Och han sa också att universum har en holografisk struktur. Men han sa att det är inte ett statiskt hologram utan han kallade det helt enkelt för holomovement. Och
Jag har visat tidigare, men jag tycker det är så oerhört intressant detta med hologramsprincipen. Bara för att återigen repetera den. Om man till exempel har ett äpple som man skulle vilja ha en bild utav, så har man här då en laserstråle, laserljus. Och så delar man upp laserstrålen så att den ena strålen, den kommer att reflekteras på äpplet och sen studsa på den här holografiska filmen eller plåten. Medan den andra halvan utav laserljuset, den delas upp och går bara via speglar och möter den här första ljuset på den holografiska filmen eller plattan. Och när de här delade vågorna, ljuset möts, så får man helt enkelt ett interferensmönster. En massa vågformationer som inte säger så mycket. Men det magiska är ju ändå att när man återigen tar en laserstråle och lyser på den här holografiska filmen, då framträder äpplet i tredimensionellt, och det kommer till och med ut i rummet. Tredimensionell bild av äpplet. Det är ju magiskt. Helt enkelt magiskt. Jag menar på det berättar någonting om universum överhuvudtaget. Att man måste helt enkelt dela upp ljuset och låta det mötas igen för att kunna skapa en bild. Översatt till det här hologrammet. Guds enhetsljus, Guds laserljus eller medvetande kommer att stråla ut. Men det måste delas upp via X2, via dessa speglar. Och sen kommer Gud att få möta sig själv, sitt eget ljus som är uppdelat på alla gudasöner och gudadöttrar. Och här i mötet mellan de uppdelade laserljuset så kommer det att skapas ett interferensmönster i X3-området. Och det där interferensmönstret, det kommer vi alla människor att ständigt kunna framkalla. Vi framkallar ständigt det hologrammet med hjälp av vårt medvetandes ljus. Så kan vi framkalla och helt enkelt få fram all skapelse ligger ju ändå här i X3-området. Jag tycker det är så spännande ändå att det är samma princip inom hologrammet som för världsalltet och Gud. Att Gud kan inte se sig själv om man inte delar upp det så att säga. Och Gud får spegla sig själv i alla dessa speglar eller gudaväsen. Så det stämmer verkligen fint med ett kosmiskt hologram. Man kan se det på det här sättet också. Vi levande väsen befinner oss på olika utvecklingssteg i spiralen. Och här befinner vi ett väsen nu och här är världsalltet. Och så ser man att beroende på vart den står så kan den uppleva en viss del utav det kosmiska hologrammet, visdomsoceanen som finns så att säga utanför oss. Som här ser man också då att det är helt beroende på vad du kommer att uppleva här i det här eviga hologrammet eller världsalltet eller visdomsoceanen. Det beror helt enkelt på vad du har för erfarenheter, vart du befinner dig i utvecklingen. Och det finns faktiskt en psykolog som har myntat begreppet personal resonance, Robert M. Anderson. Han menar också att om vi kan läsa av det här kosmiska hologrammet som finns, varför kan vi inte surfa fritt? Varför kan vi inte få tag i all information som finns här? Men så sa han så här, nej, vi kan bara få tag i det som vi har minnen eller erfarenheter i vårt eget inre. Han kallar det för personal resonance. Och jag tycker att han är verkligen något stort på gång där så att säga, har uppfattat att men det beror helt enkelt på vad vi har för erfarenheter och minnen. En annan sak som är spännande här, det finns något som heter Köpenhamnstolkningen och det har att göra med att när Bohr och Einstein och de pratade med hur går upplevelsen till, finns det verkligen fast materia eller är materien vågformationer? Och så kom man fram till att det är ju en dualitet där. Ibland är materien vågor och ibland är materien partiklar. Men hur hänger det ihop? Jo, då kom de fram till det att det har att göra med kollaps av vågfunktionen. Man såg nämligen att när man betraktar saker och ting, då blir det
materia. Men om man inte gör det utan låter försöket vara utan att titta på de sakerna, då blir det alltid vågformationer. Man kan säga det att när vårt medvetande möter det yttre, då kommer allting att kollapsa och bli till partiklar. Sagt på ett annat sätt. Utanför mig här nu är det bara en massa vibrationer och frekvenser. Ni allesammans är bara vågrörelser. Det är faktiskt spiralkretslopp inuti spiralkretslopp av frekvenser. Varför ser jag er som fast materia? Jo, därför att när mitt medvetandefält möter den här energierna så kommer automatiskt jaget och övermedvetandet att kollapsa vågorna och jag kommer via sinnesintrycken att se er som fast materia. Men djupast sett så finns det ingen fast materia här på det fysiska planet. Det finns bara vågformationer som via sinnena översätts till fast materia. Jag tycker det är roligt ändå att man inom Köpenhamnstolkningen också ser också att det verkar vara så också med den här vågpartikeldualiteten att det verkligen har någonting att göra med en observatör som kan kollapsa vågorna. Hur går då upplevelsen till rent praktiskt? Du ser ett objekt utanför dig som via ljuset till exempel går in genom ögonen och blir till elektriska impulser i hjärnan. Och sen över till det andliga nervsystemet och den andliga hjärnan. Och sen upp till övermedvetandet där det kommer i resonans med erfarenhetskartoteket. Kommer upp till jaget där energin vänds och blir till uttryck i X3, livets upplevelse. Och Martinus nämner faktiskt detta med också att vi har inte bara en fysisk hjärna och ett fysiskt nervsystem utan vi har också en andlig hjärna och ett andligt nervsystem som så att säga är nästa steg. Och som ni ser här också, hela vårt erfarenhetskartotek ligger i X2, alla minnestalangkärnor, erfarenhetstalangkärnor. Man måste tänka sig att all information går via talangkärnorna och vi kan egentligen bara, vi ser med det förflutna skulle man kunna säga. Men om vi ser med det förflutna, hur kan man då se nya saker om man bara ser med sitt gamla erfarenhetsmaterial? Det är en oerhört viktig fråga. Om man ser med sina erfarenheter, hur kan man då se någonting nytt? Är frågan. Och jag tänkte här också på det här med överfrekvenser. Ni vet inom musiken, om man tar ett normal-A, 440 Hz, så kommer man att få övertoner 880 Hz och man kommer att få 1320 och så vidare. Så slår man an ett ackord så är det inte bara precis de tonerna som kommer att vibrera utan det är en rad övertoner som hör ihop med frekvenser som också kommer att vibrera. Och jag tänker så här att det borde vara något liknande när vi också upplever att det är inte bara exakt samma sak utan när man får information så kommer det att vinna genklang i jättemånga olika erfarenheter och minnen i våra talangkärnor som får igång de vibrationerna. Och sen har vi möjlighet att sätta ihop en ny bild utav dessa toner och övertoner, frekvenser som kommer in i oss. Och det tänker jag också att även detta med intuitionskroppen torde säkert ha en viss förmåga där att kunna skapa nya idéer av om man sätter ihop nya bilder. Annars så vore det omöjligt om man bara skulle kunna se med det gamla. Men just genom att det är en massa olika ställen som aktiveras, toner och övertoner, så blir det en ny bild också som man kan skapa, tänker jag. Men här är vi verkligen inne på de svåra sakerna som vi kan samtala om senare. Här har jag en liten dikt igen så vi får vila lite. Vem vänder ljuset, låter livet förenas i stående vågor. Ett annat universum. Ändå bara du och jag. Ja, för det är ju ändå en fråga. Vem vänder? Man säger så här att jaget skickar ut sina energier
vänder energierna och så går det ut i den yttre världen och så möter man på en massa saker här ute i den yttre världen. Men vem vänder energierna? Energierna ska ju komma tillbaks till mig. En sak är väl att jaget vänder energierna och ger livsupplevelse. Men vem vänder energierna här utanför mig så att säga? Ja, bra tips är väl ändå att energierna kommer så att säga att vändas i varje möte. I varje möte med ett nytt universum, med alla dessa väsen utanför mig, så blir det ett möte mellan energierna. Och på sätt och vis så är det där också som energierna vänds, ger en livsupplevelse. Och då ska man tänka så här, det låter som att det här är utanför mig. Men kom ihåg, all livsupplevelse, eller jaget och mitt övermedvetande, det finns inte bara här, det finns ju lika mycket där. Det behöver inte transporteras någonstans, utan jaget med sitt övermedvetande är utanför tid och rum. Och därför så, allt det här pratet om att ja, men det ska ju liksom transporteras tillbaks någonstans, det behövs inte. För jaget och skapar och upplevelseförmågan finns överallt hela tiden i världsalltet så att säga. Det är också oerhört viktigt att tänka på. Vi tänker så mycket på det här med avstånd och tid och rum. Men upplevelsen är ju utanför tid och rum. All vår skapelse eller längtan går åt andra hållet, från jaget och ut i världen. Jaget, urbegär, vilja, kraft. Kraften sätter igång, håller rörelsen igång. Och rörelse är ju ingenting annat än medvetande skapelse. Det är liksom den där linjen som vi har. Men medvetandets elektriska impulser, om du säger nu då från nu vill jag skapa någonting, jag vill göra någonting. De är så subtila och svaga att det behöver en förstärkare och högtalaranläggning. Den fysiska kroppen med sina organ. Det är då elektriska apparater kan man säga. Och det är mest vatten. 70-80% i vår kropp är vatten. Kan de tjänstgöra som en förstärkare för de här subtila, svaga vågorna från jaget och övermedvetandet? Ja, det tänker jag att det kan de göra. Och det finns en teori som stödjer det. De kallar det för astrofysiska maser eller laser. Man har sett nämligen att om man har stora moln av vatten och vattenånga ute i världsrymden så får man mycket stark förstärkning av mikrovågor. Så att det blir som att vattnet där ute i rymden, det blir som en förstärkaranläggning just för mikrovågor. Och det intressanta är också att det kommer en artikel i Kosmos som heter Den organiska elektriciteten, bara några nummer fram nu, som just tar upp de här sakerna, hur vår kropp och våra organ är förstärkaranläggningar egentligen för de subtila energierna från jaget, ur begäret och de här subtila från övermedvetandet. De måste förstärkas. Och den förstärks genom hjärnan, genom vattnet i min kropp. Och till och med kan jag förstärka det så mycket att min längtan att säga vissa ord går ut genom en förstärkaranläggning, en högtalaranläggning, genom mun, tunga och så vidare. Så hela tiden så är den fysiska kroppen också då som en förstärkare av dessa mycket subtila andliga vågor som kommer från övermedvetandet och jaget. Men jag ska inte prata så mycket längre, för det är bättre att få samtala om de här sakerna. Men jag tänkte jag skulle avsluta med en dikt som jag tycker mycket om, som sammanfattar det mycket, det jag har pratat om. Och dikten heter Illusionisten. Jag tar från min innersta stilla källa, skapar bilder av något som är. En kontrast till min eviga ensamhet blir till mångfald genom skilda perspektiv. Jag döljer oändligheten i mönster av ljus som kan mätas med fysiska sinnen. Mina tankar skapar tiden och oändliga rum, den illusoriska fasta materien. Men illusionen är verklig, en livsnödvändighet att ge en bild av mitt sanna väsen.
Så är ni alla speglar i min sinnesstruktur som reflekterar mitt eviga jag är. Ja, tack ska ni ha.